timma och 24 minuter. Vad sa du nu? Sitter du och spoilar? Ja, men exakt så jag gör. Men efter blev jag lite mer åt det här hållet. Det är lite skillnad, va? Men det är ändå så viktigt. Att man kombinerar sig fram med olika transportmedel. Det blev det snabbaste. Segermarginal på 3 minuter.